Jag heter Marcus Feber, 23 år gammal och jobbar som travtränare. Valet var ganska lätt från början. På min mammas sida, släkten där, de har alltid hållit på med travhästar och tränat som amatörer. Och jag var mycket där när jag var liten och fick upp intresset väldigt tidigt. På min fars sida så har de också alltid hållit på med trav, fast mer ägt hästar, inte praktiskt. Men det var genom familjen man fick upp intresset. Till att börja med så sprang man i stallen och tittade och var med mer. Sen fick man ju egna ponnyer och träna dem och tävla med dem. Och sen har jag varit hos Jörgen Westholm mycket när jag var från 10 års ålder och var med och kolla hur allting gick till och lärde mig nya saker varje dag. Och sen gick jag gymnasiet Vången uppe i Östersund 3 år och sen jobbade jag hos Jörgen 1 år och Svante Båt 1 år innan jag tog ut licens. Ja, vi behöver inte äta upp. Han blev köpt på Luddes auktion och det slutade med att han blev den dyraste 1-åring någonsin som har sålts i Sverige med 1,6 miljoner. Så att han har väl fått stora förväntningar på sig från början. Det ser mycket spännande ut för framtiden. Jag har inte matchat för någon 2-åringsstart. Det har väl att göra med att jag aldrig startat någon 2-åring. Så att man vill väl inte använda den här hästen som en försökskanin. Det är kul att forma en häst från grunden och se vad man kan göra. Man ser utvecklingen i hästarna och när de presterar blir det en väldigt belåtenhet, en skön känsla när det går vägen. Ja, vi köpte den här gården för nästan 2 år sedan. Och då var det var ju ingen travgård på långa vägar. Det fanns 2 boxar och lite åkermark och skog. Och det var ju mer en gård för folk som vill bo på landet eller ha ett fint bostad. Det här var ett vanligt garage, eller de jobbade med bilar här innan när vi köpte det. Då har vi fått satt in boxar och lagt in gummimattor här. Så vi har ju fått bygga upp stall, banor och allt hagar från grunden. Och vi var ju redo att flytta in för 1 år sedan. Och vi håller fortfarande på att bygga ut för att få mer boxar och för att allt ska bli bättre. Så den är under uppbyggnad och den är fin och den kommer bli ännu bättre med tiden. Det ser bra ut inför framtiden. Just nu ligger vi på 18 hästar. Och då är det 6 av dem 3 och 5 av dem är 2. Och sen är det väl 2-3 som är 4 år och sen någon 5-åring. Så att på så vis ser det bra ut.